Vem hade sin fiskestuga här bredvid Isaks kommun? Och det här är Isaks, kan jag tippa. Oh. Ingenting i. Ingenting i. Ingenting i. Om ni sett mitt senaste klipp, mitt enda klipp då. Men... Mm, han har startat molksmatti är nu inga molksmatti längre. Han är en molks. Han har helt enkelt bytt namn till... Aerostice. Men ja. I alla fall, här är Persons normala hus som liknar en svamp. Jag vet inte vad vilka det fina dörrar han har däremot. Ja men alltså det här jag vill ut härifrån. Sorry nu Persson, du ser. Det är läskigt hus och det här är Mattis kan nog chansa då direkt. Och där har han fullt med kabel och lera och allt. Och kabel, det var... Matti har blivit beroende av kabel. Jag vet inte vad han håller, vad håller du på med egentligen? Hugger sten. Varför vill du ha sten? Jag vet inte. Jo, vi måste visa ditt hål. Vi måste visa ditt hål, Matti. Okej, okay, det är biffigt, det är biffigt. Ni ska få se nu, han har faktiskt blivit galen att hugga sten. Han har blivit... gjort det större. Nej, men Matti. Vad han har gjort det mycket större. Vad har han för hål? Du får se det när jag lägger ut det här. Nej, ett stenhål. Det kanske vi ser. Gå inga ner de här hålen bakom stegarna än. Ja, lille där borta, ser ni? Här. Det är ganska maffigt. Här finns en gång att skjuta här. Och rakt neråt här, men jag krockar i en ravin och jag gillar inte spindlar. Och här har vi borta en till gång, jättelång gång, som går att skjuta hejsucki. Finkeline. Nu ska det där är axel. Det är 1000% säkert, det är 1000% säkert. Här är jag en på till bedrock. Då har ni inne, så då har ni. Så, och här ligger det, här kan du få på ner och se mitt senaste underverk. Vad håller du på med här då? Alltså du har ju så här, det blir ju nice, men vad håller du på med egentligen? Du är bara galen i hugga sten, eller? Ja. Okej. Okay. Jag släpps bort 3 diamond pick och typ 20 stycken diamond pick här. Aj. Och sitter lite lava här, ja. Yeah. Lava, jag är allergisk. Och så har jag gjort ett helbatt för vi är på diamond nivå just nu. Okej. Okay. Vi kör lyckoslag. Vad gör du, Matti? Spämmer på enter för jag ska snabbare komma fram. Då spämmer du på enter. Ja, för om man springer och hoppar på enter och typ 2 block så att då... Enter. Då går snabbt. Ja, nej, jag menar space. Space. Och där går det att skjuta hejs. Ja, i alla fall. Ja, vi drar upp. Det här kommer bli större. Musbugg. Matti. Du kan få en melon. Skadestånd. Skadestånd. Måste hoppa ner igen. Melon, hey. Skadestånd. Okej, okay, men nu går vi vidare. Jag hugger mera sten för jag springer att skjuta hejsinki och hugger sten där, ja. Sten! Nu går vi till Lidl så deras läskiga ställe för det finns ett häxtorp där, made by Joel Karlsson. Och det är hans hus! Ja, men jag hade bråttom. Visa vulkanen också. Nej, jag tycker jävlas med det. Men sätt lava nere i den. Vi visar Isak Voristo här. Här är Isak Voristo. In the house. Jag ska köpa all hans sten sen när han kommer in. Kolla den här lådan. Hur länge sedan var här? Han har ganska mycket. Kolla mumsigt det här blir sen bara. Kolla hur mycket diamonds han har. Han har ganska mycket. 45. Vad har jag då? Jag måste kolla. Han är för avis. Kom ner nu! Jag har 42! Nu är jag avis. Nice utsikt har han nu. Vänta, vänta. Innan vi går upp. Vi måste visa hans odling. Har han en ny lika stor där? Han har en förbättring. Ja, han, alltså den... Nej, men musbugg. Ja, i alla fall. Är den som i första staden fast större? Alltså nej. Han har inte ens börjat på den nästan. Alltså den är skitstor. Nej, den här är inte stort. Okej, inte så stort. Är den större än förra staden? Nej då. Okej, men nu går vi upp. Jaha, han har gjort så här riktigt. Vad duktig han är. Men musbugg! Lilla musbugga. Ja, just det, så har han en så här.
upp här så kommer, och får man gå upp till mitt hus här. Men liksom. Musbugg. Och jag fattar inte varför jag har pumpor här. Det ser bara usch. Yeah. Det är pumpor inte. Jag ska inreda den här bättre. Mycket bättre. Okej, nu kommer det. Nej, vänta, vi kan visa Joel Larssons hus först. Som inte går att komma in i. Va? Det går att komma till det, men det går inte att komma ut. Utan att hoppa på dörrklump. 360. Nej. Det är ju att vi måste komma här för att hoppa ut. Ja. Ja, och sen hoppar han alltid ner på butiken. Ja, men jag lyckas en morsan gå. Men en ganska fin utsikt ändå. Nope. Nej, okej. Okay. Inte så bra. Men ja. Har jag en hink? Vi fortsätter upp här. Fortsätter upp. Och nu kommer Joels högstorp. Plus så ser man min lilla odling som är där. Och här kommer mitt uppe på kratern, bredvid mitt hus. Vet ni hur läskigt det är på kvällen? Om man kollar ut så ser man ett häxtorp och en melon. Ja, men är det en till melon där? Den ska jag hugga. Här är hans lilla häxtorp. Det är mina meloner. Kolla, här har han så här liksom. Vet du vad jag tänker bara? Jag tänker bara hugga sten i vulkanen här. Nej! Egentligen är det ju en stengruva. Den är asfren. Här. Det här kallar vi vulkan då helt enkelt. Men jag tänker att jag har sett lava nere i botten. Nej, jag ska hugga sten där. Jag har köpt rätt. Så gött det här. Ja, men det var allting. Nu kan du visa månen där borta. Nej. Wow, mamma mia. Här var gågen. Jag tar lite sånt här. Den där lilla stigen där borta då. Men den går bara ut i vårt... grejs som vi ska bygga snyggt och göra. Ja, vi ser så. Vi ser så. Nu ska vi på bomben. Plupp! Hej, ge mig sten. Nej, jag vill ha tillbaka min sten. Nej, nu tog jag den. Ge mig en melon, då får du den. Okej. Nu har jag 3 stacks exakt med meloner. Jag har 12. Fattig men rik på sten. Lite mer bröd. Vad ska vi göra med sista tiden då? Bajsa? Nej. Vi går hit bort. Och visar svärdet. I stenen. 2. Han borde göra snyggare, men han hade inga så mycket material. Så... Han gjorde ett stensvärd. Det var synd. Och inga... Ett svärd... Nej, okej. Han gjorde bara någonting. Helt enkelt. Och sen finns vårt Isak som min XP-farm där borta. Aj, det här är... XP-farm. Just det, måste vi också visa. Hur fungerar den då? Man går ner där, står AFK ett ställe, så faller ner i zombies till en grej, och så dör den på ett slag, så kan man stå där och spamma. Nu fortsätter vi hitåt då. Wow! Jag genererar det för mig, så jag ser inte riktigt. Det är asdålig generering för mig här också, men det är bara springa i det. Tänk om det liksom kommer till värsta... Genereringsväg. Jag kommer en jättestor spindel och äter upp mig. Det genererar rejält nu, så man bara, för mycket berg. Nej, men... Vad redo med berg? Här är jag. Jag tog en liten omväg. Berg är gulliga, de är så hårda och fina. Okej. Oj, jäklar, här var det ju. Oj då, för den är ju... Ja, det är ganska mycket, du får inte gå ner. Varför inte? För det, då kommer det spåna som med zombies. Får jag bara gå halvvägs ner då? Varför ska du göra det? Skojskull. Eller där, det kommer spåna zombies. Men hur kan de göra det? Vadå, hur kan de göra det? Så jag måste... För det är en spånare, men gå inte ner dit då! Aha. Nej, jag fattar inte, men okej, jag kommer. Och då, varför tror du man måste gå in i spåren och slå ett slag på spåren för att det ska spånas en zombie? Nej, men vad gör de om de spånas då? Då kommer de falla ner, det tar rate. Eller vad det heter. Det var nog denna stad. Ja. Så vi hörs i nästa avsnitt, så hej då! Hej då! Jag fixar klippjävlen. Alltså, jo. Vänta, alltså det, han...
Ofta din mus bugar så mycket, Matti.